Där är Aurora nu. Eller här. Jävlar, precis där. Ja, jag sa det. What the fuck? Är det den slampan? Åh, fy fan vad riktigt. Ja, men jag har ju åkt över allting. What? Jag... Hur fan har jag klarat mig? Var det därför du... Det var därför... Det fortsatte en massa svamp överallt. Ja. För när jag åkte där så var det, tog det slut direkt. Mm-hmm. Jag undrar, vad fan är du någonstans? Det är ingen fara, Cyclops. Du kommer få ett... Fint hem. En fräsch ny power cell. Jävla! Jag är lite förvånad att jag inte dog där. Det här stället nu vet jag att jag är säker på. Mm-hmm. Varför lyser de inte? Vad fan är det här? Har du ingen el? Har du ingen el? Har de sug ur all el? Har de lyser? Ja, men har de inte sämst på att lysa? Nej, nu är den här läskiga musiken igen. Vad fan? Precis när man kommer hem. Kolla vad fint. Och just det, poster. Vad finns det nere här i avgrunden? Avgrunden var bra, vem? Va? Avgrunden var bra. Åh, oh, där är en sån där! Oh. Ja! Vadå, suger det här ner fiskar? Är det? Och det åkte fan ner en fisk. Min scanner blev precis unpowered. Kolla fisken! Han bara sögs ner där. Kan jag följa med? Och så, kom ut också! Ja, oh, what the fuck? Oavsett om det inte är något speciellt egentligen. Så ändå är det något speciellt. Lag. Stasis rifle! What? Och massa... Och titanium inget. Det var ju fan bra med mig. Jävlar. What? Hon berättar precis om en story om hur någon överlevde. Creature? Men vad är det här för creature egg? Fan, något nytt. Åh, jävlar, det är något... Åh, en panta. Vad är jag någonstans? Är det här... Är det hit jag vill? Åh, du men... Vad är det? Det där nu. Åh! Du, där har vi inte den här gången. Jag kan åka ner till honom på det här sättet. Sea Treader. Kunde jag till och med se någonting där uppe? Jag såg någonting tyckte jag precis. Är det här Void? Jag tror det där är Void, va? Vad fan? Åh, nej, den är infekterad. Och jävlar, det är fan lite bra. Det finns ju dunes som vi ska utforska. Finns det? Åh, nej. Heta, det finns en item på Bonnyman. En sån här databox. Ah. Vehicle upgrade console. Åh, det är den! What is this? Thermal fan, nej, jag någonstans. Vet du inte så det är någonstans? Ja, ah, jo, jag vet. Det är som man kan ta batteriet här, eller? Kan man inte göra det? Där har jag en modifikationsstation. Där, laser cutter. Åh, jävlar, jag tittade på kameran. Jag ville se vad min hand gick någonstans. Så det gick för långt. Nuclear reactor. Nuclear reactor. En sån måste vi fixa. Är det en containment? Ja. Den måste vi låsa upp. Ja. Jag hade mig från början för den. Ja, jag fick en diamond här. Fick du det? Yeah. Ja, jag hittade en sån svart. Ja, det gjorde i det här gröna. Jag tror full. Jag byggde min laserkatter med 0% batteri. Ja. Och det blev 100%. Ja. Har du fått hela modification station? Ja. Ja. Yep. Vad fan fick man den någonstans då? Kan man väl lite överallt. Nej, jag hittade den här nedanför. Nedanför vårt hus typ. Mina ögon bländas. Mina ögon bländas. Mina ögon bländas. Folk skriker på mig. Här borde det fan vara väldigt varmt, för jag brände precis. En sak! Reinforced dive suit. Light stick. Power cell charger. Jag kommer ju dö. Nej. Okej, okay. Vad är det? Lite allock. Oh, lite allock. Nu borde du kunna göra någonting i det här vraket. Här är det, någonstans. Ja, det ser ut. Det här stora hålet, ja. Torpedoarm, lite här. What? Eller va? Fan, det gjorde inte jag. Mitt ute bara. Fan, det gjorde inte jag. Kom igen, nu har jag min laser cutter. Kan jag inte använda den här inne? Jo, det gick. Okej. Okay. Nu kan jag ta min här. Och vad finns det här inne? El så jag nästan blir stäpad av. Jävlar. Och en databox. Och en till databox. Reinforced dive suit. Repulsion cannon. Vi har hittat en grab. Åh, Lukas! Hittar det här stället. Åh, det är ju så här crab skids. Ja. Men det här kommer ju då. Nu musik för dig. Ja. Musik för mina öron.
Okej, ska jag titta hur mycket ett skott kostar eller? Jag gör det. Ett full... Ja, det är 4%. Ett fullödigt skott kostar 4%. Nu parkerar jag sagt grann så gjorde. Ja. Jag ser fan bättre att parkera här nere ju. Det var mycket närmare. Nu är alla de där svarta. Sen jag drar över dem så. Jävla vit igen. Nej, det är nu dör jag. Dör du? Ja, jag hittar inte väg. Jag är ute men jag hittar inte min... Här är inte väg. Åh jävlar vad det blev. 9 sekunder kvar. Jag sköt ju med den här. Ja, jag är klar med grappling armen. Ja, båda fanns i det här själv. Fan, det var lite med. Tre! Vad var det här? Lightweight high capacity tank. Lukas? Ja. Time capsule igen. Ja. Åh, oh, vet du vad? Vad fan var det? Ion power cell, orange tablet och Cyclops engine efficiency module. What the fuck? Vad är ion power cell? Åh, skrym power cell. Det är 1000. Det brukar vara 100 istället. Vad fan, de där jävla grejerna är ju fan inte bra. The fuck? De där grejerna förstör vårt spel. Ja. Vad fan, jag vill också ha grapplingar. Jag fick precis... Uranite. Hittar du? Ja, hittar... Var då någonstans? Jag ställde fan... Men jag fortsatte ju där. Alltså? När du var där inne så åkte jag in i en ventil och kom ut i två andra rum. Och där hittade jag allting. Vet du vad? Och det andra hålet. Sen så fanns det en ventil. Här eller? Ja. Fan, där ja. Där? Fy fan, det här är stressande dock. Ja, det är... Åk. För... Jag hittade inte vägen ut där. Jävlar, var det precis där? Här? Ja, exakt. Där inne hittade jag. Vad är det här? Varför är det lila här nere? Jag vill hämta en prawnsuit. Ja, det vill jag med. Så det kan vi göra snart. Prawnsuit. Ja fan, jag har ingen väg in nu härifrån. Var det? Nej, det byggdes aldrig något. Jag byggde ett rör, man. Ja fan, jag kunde inte bygga ett rör. Är det bara för den i vägen? Ja, det måste vara den. Hallå. Hallå. Nu måste det där gå, eller? Nej. Så inte, man får tillbaks alla saker va? När man tar sönder någonting. Japp, det är kontrakten nu eller? Ja, exakt. Ja, får. Jag tänker denna kanske är för nära. Fan, sluta få mig att titta bort. Men vad fan? Kolla, entra denna då och förstöra. Den här som jag precis har byggt. Nej, okej. Okay. Så nu går det inte. Jag vill inte bygga något annat håll. Jag vill inte det. Vadå, är det för det här? Nej, det kan inte vara. Jag kunde bygga ut så. Just det, jag skulle ta sönder den. Kolla när det här funkar bara för den. Ja, ja. Reinforced types of heavy synthetic fiber dive suit providing physical protection and enhanced survival in extreme temperatures. Hej, Lukas. Vad fan händer? Nej, men då. What the fuck? What the fuck var det där? Du ska inte förstöra hela den upplevelsen. Ja, men vad fan? Vad är ni hela? Ebbe! Du får det här med. What the fuck är det? Kolla vem! Det är för fan den där... Som man kunde spåna, du vet. Det kan fan varit den. Någon, den försöker kommunicera eller någonting. Ja. Det här är fan läskigt. Jag vet inte om jag vill bli kommunicerad med. Nej. Varför kan jag inte... Unpowered! Är det bara... Jävla natt! What? Alltså, mitt har varit du följt det. Seam off? Nej. Det är en häst. Typ. Ja. Nej, fan. Vi måste skaffa thermal snart. Men jag vet fan vad magnetite är någonstans. Vad ska du göra det till? Bygga thermal plants. Kostar de det? Ja, 2 stycken. Här har vi Paul. Jävlar. Jag vill fan ha en annan interior. Jag vill inte ha samma interior. Så kanske? Fan, jag måste iväg och hämta koppar. Bensin? Fan, bensin? Polyenline?
Polyanline. Q-anite. Sådär. Nothing docked.